Hej, Sonja heter jag. Tolle heter jag. Och idag ska vi ta och köra lite rörelse och balans. Jajamän. Och du sitter? Jajamän. Och när vi kör rörelse och balans så var det viktigt att... Vi gör det i ett eget tempo. Vi kommer köra en timer där vi kör 20 sekunder där vi kör igång och så har vi 10 sekunders vila. Vill man så kan man ju köra att man kör 10 repetitioner på varje. Det viktiga här är att ni tänker bara att det är en tävling mot er själva så att ni kanske lyckas sträcka lite längre varje gång eller kanske orka hålla balansen i en sekund till. Mm. Och absolut viktigaste. Ha kul. Exakt. Är vi redo? Jajamän, jag är redo. Vi ska ju köra, berätta två första då, innan vi startar timern. Precis. Mm. Och den första är att vi ska sträcka oss så långt vi bara kan. Och vill man här så kan man liksom lyfta på benet, annars kan man ha foten i backen. Och så sträcka åt andra sidan. Ja, och efter de fyra första, då ska vi köra att vi kör zigzag. Eller hur? Så då tar vi vänster hand och sträcker så långt vi kan till höger. Och sen tar vi höger hand och sträcker så långt till vänster. Men då kör vi 20 sekunder där vi jobbar och sen så kör vi 10 sekunders vila. Och vi kör ju appen som vi brukar göra. Ja. Så är du redo så kör vi igång. Exakt. Om 6 sekunder då. Kör vi tillsammans. Är ni redo? Vi börjar med höger arm. Ja. Sträcker så långt vi kan till höger sida. Och så kör vi. Och så byter vi. Nästan så jag kan nå ditt huvud. Nå vadå? Ditt huvud. Ja. Åh, så, vila. Avsluta på en vänster. Så. Bra. Vad är det där med två meters regeln? Det går kör vi igen. Höger arm först. Ut. Och så kör vi andra. Och ut. Och här kan man ju placera någonting om man har ett bord för att plocka en flaska eller någonting. Och så andra sidan. Exakt. Och sträck. Och vila. Bra. Ett lugnt och skönt pass då. Ja. Allting handlar om rörelsen och balansen. Ut. Och våga utmana sig själv som sagt. Åh, lite till! Blir man längre för varje gång man gör den här? Och kolla balansen. Jag fuskar lite grann. Och vila. Och behöver man en uppvärmning innan så gör man den också. Nu är det sista sträckningen. Fortfarande kör vi höger ut. Höger till höger. Annars får ju passet vara en uppvärmning för man tar sig lite längre varje gång. Och så kör vi ut. Och ut. Oh. Ja, vila. Då har vi gjort fyra. Då fyra. Och då ska vi sen köra höger arm till vänster sida. Ja. Och vänster arm till höger sida. Så kör vi där. Och har vi då en flaska att ta så tar vi den. Eller någonting på en hylla. Och så kör vi sidan. Och sidan. Sidan. Åh, oh, vila. Så lugnt och skönt det här passet. Eller? Nu kör vi. Det är det som är så bra med parapeppen. För då kan man ju ta ett flåsigare pass först. Och så går man in på en rörelse och balansen, eller hur? Jajamän. Kombinera lite som man vill. Om man klarar två pass så gör man det. Åh, oh, vila. Två omgångar kvar. Och du sa ju det också, vill man så kan man ju ha en vattenflaska eller någonting som man flyttar också. Mm. Så blir det lite mer tyngd på det hela. Kör vi igen. Och sträck. Det är bra. Åh, vila.
Bra där. Nu har vi en kvar. En kvar. Och kroppen är ju som en maskin som vi måste smörja ibland, så därför är det viktigt att verkligen sträcka på oss. Så nu kör vi igen. Jag hade andra hållet i siktet. Och sträck. Sträck. Åh, färdig. Bra jobbat. Vill ni dricka lite vatten så passa på att göra det. Det ska jag göra. Ja. Och den första, precis som vi gjorde åt sidorna, så ska vi nu köra framåt och sträcka oss så långt vi bara kan. Och framåt. Och nästa övning ska vi prova att stå på ett ben. Och då får vi lyfta, trycka ena skinkan och pressa oss uppåt och zigzagga så mycket vi bara kan uppåt taket. Jajamän. Och här är det viktigt att man har lite böjda ben också så man inte tippar framåt. Så kör vi ena handen. En, som att vi plockar en flaska eller någonting framför. Och två. Och långt fram. Och långt. Och man utmanas allt eftersom här och försöka nå lite längre utan att tappa balansen. Och vila. Sträck på lite grann. Så ni inte blir stel när ni står på det här viset. Så kör vi igen. Kör vi fram. Och fram. Jag har en tävling som kan nå längst här nu. Och fram. Du står längre bak. Ja, men jag har längre armar. Och fram. Nu börjar vi få tävlingen. Nu ska vi ta av den igen. Och vila. Bra där. Oh. Två kvar. Oh. Och sträck in fram. Och fram. Och fram. Och så långt vi bara kan. Kom igen. Och kom igen då. Åh. En rörelse. Slow motion. Nu sista. Då kör vi. Bra. Pressar du den andra handen bakåt också? Ja, det gör du nästan. Ibland. Men jag inte tänker på det. Jag tror det blir automatiskt. Åh, vila. Bra där. Var det ett ben då? Fyra. Jajamän. Och på Essa så har vi upp i kant. Börjar vi med att hitta balansen. Och sen så kan vi även lyfta upp armarna. Så står vi så länge vi kan. Behöver man så kan man ju sätta ner tån. Men så försöker man lyfta igen så vi står hela tiden på ett ben. Åh, oh, vila. Bra där. Så byter vi ben sen. Nu är det dags. Mm. Ja, jag körde zigzag. Jag kör ett ben i taget. Jajamän. Så hittar vi balansen vi först. Upp. Så lyfter vi upp armarna. Så byter vi som sitter. Kom igen. Och så pressa så högt upp vi bara kan. Och högt upp. Och lite till. Och vila. Bra där. Nu kan man göra det svårare genom att stå på ett ben. Upp med armarna, så kan man prova att falla framåt också, om man lyckas. Börjar vi på ett ben, så upp med armarna. Press. Och vill man då så kan man prova att falla framåt. Press. Och pressa. Och pressa. Och vila. Bra där. Går det bra? Ja. Mm. Sista omgången då. Och så långt vi bara kan i stol. Kom igen. Hittar vi balansen. Så upp med armarna. Och vill man, så tror vi faller framåt.
Bra där. Snyggt jobbat. Snyggt. Tar vi lite snabb vätskepaus innan vi sätter igång med nästa. Nästa två övningar, då kommer jag att fokusera på att vi kör axelpress. Och här är det perfekt att ha en vattenflaska. Så man kan lyfta så får man lite vikt och variation. Ska jag plocka upp en då? Och ner. Det kan vi göra. Det blir superbra. Och ska vi ta den andra övningen på en gång? Då kommer vi att faktiskt sätta oss på backen. Oj. Och så har vi en vattenflaska till exempel. Och så kommer vi luta oss lite bakåt, stödja med armarna. Och så kommer vi försöka lyfta antingen ett ben i taget så här. Eller om man vill avancera så kör man två ben i taget och lyfter över. Och här är det viktigt att liksom spänna bålen, hålla balansen på rumpan. Och vi som sitter, oavsett om vi sitter på en stol eller alltså köksstolen eller var vi nu sitter, så kan vi försöka, som att man har stolskarmen, och så ska vi försöka ta i den. Och så vända. Och så toucha på andra sidan. Det får vi göra. Startar vi om 10 sekunder? Jag är redo. Jag med. Kör vi om 3 sekunder då. Och lugnt tempo. Så kör vi ner. Plocka upp flaskan. Och sträck upp. Och försök att ställa ner den. Ner igen. Ta med andra handen. Och sträck upp. Här vill ju vi bli så långa som möjligt. Upp igen. Och vila. Bra. Och vill man avancera den här övningen så kan man ju sätta vattenflaska på huvudet också. Försöka balansera. Det tänker inte jag göra, men man kan. Kör vi igen. Ner, hämta en flaska. Ta igen armen. Upp. Ner. Räta på oss. Och ner. Plocka upp den. Andra handen. Upp, upp. Och ställ ner. Och vila. Bra. Känns det som en decilängre redan. Gör det. Nu kör vi. Kör vi ner. Och så pressar vi upp. Och så går vi ner. Räta på oss. Och går ner igen och hämtar den. Det kan vara trixigt det där. Och ner igen. Upp. Hinner vi ner? Och plocka flaskan. Och sen hinner vi... Nej, vi hinner inte. Bra, det är en kvar. En kvar. Sen ska du sitta på golvet. Jajamän. Vi stannar kvar sittande. Kör vi. Kör vi igen. Sista. Plocka upp flaskan med båda händerna tycker jag. Sträck. Och ner. Upp. Hämta flaskan. Sträck andra. Och ställ ner den igen. Och vila. Bra. Jag sätter mig på backen. Oj. Perfekt. Luta tillbaka lite grann. Och så kör vi. Då börjar vi med ett ben i taget. Försök att nå stolskanten om ni har någon. Och så andra. Och vila. Bra där. Där kan man alternera på mycket. Ja, kan men man här kan man... Flaskor. Precis. Försöka hålla i sig så lite som möjligt. Kör vi på ryggen också. Sidan. Kör vi två ben. Sidan. Bra där. Vila. Två omgångar kvar. Lite liv i benen. Sen ska vi ner på golvet faktiskt. Precis. Kör vi. Kör vi igen. Kör, kom längre varje gång om det går. Beroende på om det är högt eller lågt i och för sig. Åh, vila. Bra där.
En gång kvar. Känns i benen faktiskt. Mm. Oh. Då kör vi sista. Kör igen. Tar vi ett ben i taget den här gången. Här kan man ju försöka lyfta benen högre och högre också. Så får vi in mer rörlighet i höften. Några sekunder till. Åh, vila. Bra där. Åh, snyggt jobbat. Snyggt. Medan vi tar och förflyttar oss på backen så kan ni passa på att dricka lite vatten. Alla ska ner på backen. Mm. Då är det dags att köra två nya övningar. Och då kommer vi att köra liggande på mage. Och så kommer vi köra ut. Och så kommer vi göra lite olika beroende på gör i tempo tillsammans bara. Så det händer någonting där. Lugnt och fint. Nummer två är, då kommer vi ligga så här. Spänna oss. Och så kommer vi flytta bak. Man kan ha ett föremål om man vill, men det har inte vi. Utan vi kör bak. Och så tillbaka. Det är de två. Precis. Och det som är viktigt att tänka på här, det är att man hittar en... Man försöker lyfta upp så mycket som möjligt, men det ska inte göra ont, utan det ska liksom vara en ganska behaglig position när man lyfter upp. Vi ska spänna oss. Vi ska inte försöka trycka upp oss som en säl, utan bara lite grann. Och så försöka hålla balansen så länge som möjligt, helt enkelt. Mm. Lugnt och fint ska det vara. Då kör vi. 10 sekunder. 8 kvar. Sen kör vi. Kan man ha en flaska framför sig där om man vill också. Är vi redo? Spänner vi, lyfter vi upp. Och sen kör vi en arm fram. Och bak. En arm fram. Och bak. Båda händerna. Kom igen. Och så kan man ha peta på flaskan om man har en. Och peta fram så. Och så båda. Och vila. Bra där. Passa på att slappna av i bålen. Ordentligt. Är ni redo? Så pressar vi upp. Pressar vi upp igen. Och så kör vi ut. Och så kör vi andra. Och så kör vi två händer. Och så kan man köra rakt ut. Och så en fram. Sakta och tryggt. Peta på en flaska. Och peta. Och båda händerna. Och så vilar vi. Bra där. Flytta lite grann om du ska köra åt sidan igen så att jag fått... Redo? Jajamän, spänner vi igen, upp. Och så tar vi fram en hand. Och så andra handen. Och så båda samtidigt. Och så petar vi flaskan rakt fram. Och så petar vi den andra. Och så kör vi båda. Bra där, och så rakt ut. Kom igen, en och lite bak. Och fram, och vila. Snyggt. Det är en kvar där nu. Och så kör vi. Och spänn. Tar vi flaskan först. Och så petar vi på flaskan. Och så kan vi peta rakt snett ut. Och snett ut åt andra. Kom igen, båda händerna. Kan man vinka. Eller hur? Jajamän, och så fram. Och andra handen fram. Och båda. Och vila. Det känns bra i ryggen den där faktiskt. Det är bra. Nu skulle vi alltså ha ihop händerna, spänna upp och så flyttar vi bak händerna, lägger handflaten uppe på rumpan och så går vi fram. Och så häver handflaterna bak och så går vi fram. Sakta och tryggt bak och så går vi fram. Och så vilar vi bra där. Oh. Mm. 3 omgångar kvar. Yes. Är vi redo? Spänner oss och lyfter upp. Och så bak. Handflatorna på rumpan. Och så går vi fram. Och så häver bak. Sakta ska det gå. Kom igen. Fram. Klappa ihop. Och bak. Och fram. Och vila. Slappna av i magen ett tag. Så kör vi. En gång till. Upp. Och så kan vi gå bak. Och så fram. Man kan bara hänga så här också om man vill.
Händerna så här. Kom igen. Åh, så bak. Åh, så fram. Åh, bak. Åh, fram. Åh, vila. Bra där. En kvar. Sista omgången. Sen ska vi byta till de två sista övningarna. Jajamän, och så försöker ni att lyfta från backen. Kom igen. Och så vandrar vi bak. Och så tar vi fram. Och så vandrar vi bak. Och så tar vi fram. Och bak. Bra där. Och fram. Snyggt. Och bak. Och vila. Bra. Ja. Vattenpaus. Då är det två utmanande balansövningar. Så om man klarar av att stå på alla fyra, då gör man det. Och så går man ut med antingen en arm och ett ben motsatt sida. Eller hur? Japp. Och där kan man göra lite olika alternativ. Men det viktiga är ju att ha balans och testa. Om man vill ligga ner med höften kan man gå upp i en planka. Och försöka ut en arm. Och så tillbaka. Och så en annan arm. Eller hur? Mm. Mm. Bra. Och den andra övningen. Så jag övningen. Kör väl den liggande så då? Ja. Och är det så att ni klarar bättre att bara köra benet så tryck benet bakåt. Och så trycker ni benet bakåt. För det här gäller ju att hitta en övning som passar just dig. Precis. Men vi kör väl två alternativ. Jajamän. Mm. Och den sista övningen? Den sista är just det. Ligga på rygg och fälla benen till sidan. Just det. Ska du visa den? Jag kan prova. Mm. Jag får flytta den här lite smidigt då. Ja, exakt. Så. Upp med båda benen. Båda benen upp. Och sen så faller vi åt sidan. Böjda ben gärna. Böjda ben gärna. Så. Så ja. Och sen upp. Och så faller man. Men vi kommer ligga kvar såklart och verkligen sträcka ut där. Exakt. Om 8 sekunder då, är vi redo. Hitta någon som passar dig. Och så kör vi. Upp. Börja med höger armen. Så ner. Så kör vi vänster armen. Och vill man nu så kan man ju bara lägga på så att det blir knä och arm också. Och vila. Och samma här, kan man inte gå upp i en planka så kör man en arm i taget bara. Kör vi upp. Eller bara ett ben. Och så kör vi upp. Och så kör vi upp. Och vila. Går det bra? Mm. Gäller att spänna magen lite extra så man kan behålla balansen. Och så sidan. Eller en arm ut. Och en. Och båda samtidigt. Då är det gott. Och man kan ju prova lyfta ett ben. Om man ligger ner. Ska vi pressa ut ett ben. Och vila. Ska vi byta? Du får lägga dig på ankan en gång. Och så får jag stå sådär. Och så kör vi. En arm först. Ut med den andra. Och så hitta balansen. Och så kan man mötas ner. Och så ut med en. Och så ut med andra benet. Och så mötas om man vill. Och ut. Och vila. Bra. Det var nästa övning. Just det. Då går jag på ryggen. Lägger man benen. Och så bara faller man åt sidan. Där. Så att man faktiskt sträcker. Man kan titta åt andra hållet. Upp.
Och så faller man åt andra. Alldeles strax. Just det. Och så kör vi. Här behöver man nästan inte ha någon tid. Nej. Det blir bra. Det blir lika länge på båda sidor va? Exakt. Jag är mer för att kanske köra på känn där. Och så upp och vila lite grann. Ursäkta. Så upp igen. Så faller vi åt sidan. Passa på att andas djupt. Mitten och vila. Så är det sista gången nu innan vi ska avsluta. Är det? Ja, så lägger vi ner. Jag tycker det här är så skönt att avsluta med. Får ni inte somna där hemma nu när ni kör den här? Jo, det kan de ju få. Det är ju sista vi gör. Så. Bra där. Snyggt! Bra jobbat hörni. Hoppas ni har haft lite roligt med det här balans- och rörelsepasset. Ja, eller hur? Vi körde ingen uppvärmning och ingen nedvärmning. För att nu har vi ju bara rört oss mjukt och fint hela passet. Men vi har en viktig sak kvar. Som vi alltid gör. Ut med armarna. Vinka. Nej, krama. Och med själva. Bra jobbat! Snyggt jobbat där hemma. Ses vi igen! Sköt om er. Hej då! Hej då!